Idag ska vi byta stereo på den bilen. Så jag ska byta till en sån här stereo. Det sitter redan en sån i bilen. Men den ska säljas. Så jag ska prova om den fungerar egentligen. Och i samma veva så tänkte jag att jag kan ta och filma. Visa hur man byter en stereo 9-3. Så det är den här stereon som vi ska sätta i. Det är en ICM3 heter den. Nu har jag faktiskt allihopa här. Där har vi ICM3 som är värstingmodellen. Sen har vi ICM2. Lilla skärmen. Den har ju navigation då. Den här har egentligen exakt samma som ICM1 där. Fast den har en skärm där du har alla inställningar istället. Här har vi ICM1 då. Som är ingångsmodellen eller vad man ska kalla den. Bara knappar. Riktigt trist. Så vi ska ta och byta den. Men först får vi ta och flytta lite bilar. För att den bilen ska upp på lyften sen. Bilen står ute och ska in där och ska tvättas. Så vi får flytta lite. Verktyg till det här då? Jo, plast, brytverktyg egentligen, skruvmejsel med Torx 25 och en liten plattmejsel. Sådär, då har vi allt vi behöver här. Nu ska vi se om man kan sätta upp kameran så att ni ser någonting också. Först och främst då så får jag ta bort mitt fina lilla emblem här. Ett grillemblem från den 9-3 som jag satte där. Sen har vi AC-gallret här då. Då brukar jag bara göra så att jag sitter in ett plastverktyg i hörnet så. Sen finns det clips längs med botten här och runt om. Och det är det man ska ha den lilla mejsen till. Vet jag inte om jag ser någonting där. Nu är det som ett litet hål. Så sätter man i mejsen där. Och trycker upp lite bara. Så nu har den släppt från första där. Där kom nog andra tror jag. Vi ska se om vi kan ta dem här uppe också. Så. Och när man har fått loss de första tre där så brukar det bara vara att lirka lite så här. Kan man få hjälpa till lite med brytverktyget så. Så. Så där. Då är den ute. Jag vet inte om det syns här nu kanske. Men här i alla fall. På undersidan så har du tre flärpar där. Och tre där. Och då finns det ett hål man, där man kan komma åt så. Och vika ner den lite. Det är väl egentligen det svåraste med hela bytet. Sen nu då. Så har vi två stycken Torx 25-or. Som sitter där uppe. Då gäller det att vara lite försiktig så att man inte tappar ner dem.
ner i, för då hamnar de någonstans nere på golvet och de får man aldrig upp igen. Så, första skruven ute. Och där har vi andra. Så där. Nu är den lös. Så då tar man bara och lite försiktigt lyfter den så. Den ligger i ett spår här hela vägen. Då drar man bara ut den. Så är det en kontakt på baksidan. Och då trycker man bara ner på den flärpen där. Och drar. Den kan sitta fast lite grann. Så där. Nu styr den ute. Då ska vi provmontera den andra. Och se så att den funkar. Här har vi den då. Precis likadan. Så. Kopplar man in den. Och så sätter man i den här. Så. Sen innan man gör något mer nu så skulle jag rekommendera att vrid om nyckeln, kolla så att den fungerar. För det är så trist när man har skruvat ihop allting och så funkar det inte och så får man ha isär det igen liksom. Så det är alltid bra att prova när grejerna inte sitter fast. Skärmen funkar. Sådär. Den verkar fungera. Då kan vi ju egentligen se här då att den här bilen som denna har suttit i. Den har varit eftermonterad i den bilen. Och det ser vi här för att inställningarna som är gråa här. De var inte aktiva i bilen som den satt i innan. Och den här har endast radio, CD och system. Det är ju inställningar då. Den har varken navigation, adressboken, telefon eller VAP. Och det har bilarna som denna sitter i original. Inte telefon kanske, men navigation i alla fall. Värt att nämna det är att den här måste programmeras in i bilen. Eller giftas in som man ofta säger. I det här fallet så tror jag egentligen inte att det är nödvändigt. Eftersom att funktioner som navigation redan inte är aktiva i stereon på grund av förra bilens konfiguration. Då. När jag monterade den så var den inte inprogrammerad och den var tagen ifrån en bil med navigation. Och då blir det så att stereon letar efter alla styrboxar och enheter som behövs för navigation och telefon och så vidare. Och den hittar ju ingenting eftersom det inte finns. Och då startar den om hela tiden. I detta fallet tror jag inte att det hade behövts. Men det är alltid lika bra att programmera in det om man kan. Det var väl egentligen det. Så nu byter vi tillbaka. Så enkelt var det.